vad är wrestling egentligen? Ja. Jag menar, många vill ju gå på och säga att det är bluff. Men det är ju inte egentligen, utan det är nog... Beskriv nu wrestling. Ja, wrestling, det är alltså, det är frågan om sport, men det är samtidigt frågan om underhållning. Killarna vet vad som ska ske, men det är alltså mycket moment där som är ursvårt att göra. Precis, det är just det där elementet av kamp existerar inte alltid på det sättet en del är uppgjort, men det finns mycket stora svårigheter i det. Ja, och det är väldigt lätt att skilja på en bra och en dålig wrestling här. Och jag menar, vi har ju både, de ska vara välbyggda helst, men sen är det ju agerandet också, spelet. Ja, du har ju det här, det finns ju onda och goda då. Det är därför att bygga upp upplägg då, så att publiken hakar till på vissa och gillar andra då. Och så möter en ond, en god, och då får du världens upplägg. Men vad vi snackar om, det är att många gånger kan det faktiskt vara svårare att vara bad guy. Oftast är det svårare, ja, för att ska man vara bad guy måste man ändå ha glimten i ögat så att publiken vill se dig komma dit och få stryk. Precis, så att de inte bara hatar utan de vill ha det tillbaka. Och sen är det ju det här, vi kan ju se gubbar som väger 170-180 kilo som faktiskt är enormt akrobatiska. Ja, det finns en del som studsar upp och slår volter och ändå väger, som du säger, 170-180 kilo. Och det här att de snurrar på repen, och det ska ju komma ihåg, hur högt upp är vi när de dyker från repen och rakt ut ner på golvet? Ja, det är ju närmare 2,5 meter ja. I alla fall. Okej, okay, de har dyner, men ibland fladdrar de. Men vi ska säga att när man ser dem få ett jack i pannan eller kvaddas någonting och blöder, så är det ju... Det är ju inga fejkar, men då är det att de inte har gjort en riktig samspelning. Nej, då är det oftast att de har missat grejen istället, för att de vill ju inte skada sig. Absolut inte. Nej, för att en skicklig wrestler, där ska det se ut som man slaktar varandra, men det är samordningen som gäller. Ja, precis. Ja. Plus att de ska kunna få publiken att hata. Och sen har vi alla de här uppbyggen, det är där vi får jobba. Ja, det är mycket uppbyggd. Det kommer kanske in en kille och spelar upp någon annan, fast det inte är någon match. Nej. Eller någonting. Och sen 3 veckor senare så kommer den andra och gör hem och så... Ja, efter kanske några veckor så har vi en stor match de får emellan. Och så har vi de här uppbyggen när den ena har gjort någon fuling på hans polare, eller att han har varit och fingrat på hans familj, eller har slagit sönder hans bil. De gör ju sådana här infyller. Ja, det är mycket sånt, och det är det som gör wrestlingen rolig då. Att det händer grejer runt omkring. För att vara en match mellan 2 stycken brottare, det skulle man ledsna på ganska snart. Ja, det är då wrestlingen tog av och riktigt lyfte i USA. Det var väl när de la in mera effekter, mera story runt om och gjorde lite Dallas av det. Ja, det var ju med hjälp av Hulk Hogan då, mitten av 80-talet, som wrestling verkligen tog fart. Och den har ju börjat göra sin inmarsch i Europa, börjar väl för några år sedan kan man ja, säga. Ja, England och Tyskland är en väldigt stor del. Vad har vi mer för länder? Italien, Spanien? Ja, man kan säga i stort sett hela Europa. Vad jag har hört så är det Frankrike som nobbar det helt och hållet. De nobbar det helt och hållet. Ja, de vill inte ha det. Och Skandinavien har ju varit väldigt dåligt också. Det har ju kommit nu då, lite grann på senare tid. Men där kan vi säga att nu tar vi ett nytt grepp om dem, för nu har vi möjlighet att visa det för mycket, mycket fler tittare. Ja, men det svåra med oss har varit att vi vägrar ju gå på det här. Vi går inte på sådana grejer, säger vi. Så vi tittar inte på det bara för det. Nej, men det är därför jag vet att folk som förut har varit skeptiska, och sen när du har presenterat och ifrågasätter, men samtidigt då, för då får man ju då känslan av att det är bluff alltid, men det är det ju inte, för när man talar om vilka svårigheter som finns och att det är tufft, va? Det är som att säga att... Det viktiga är att man tar det som underhållning, för det är frågan om. Som du brukar säga, att det är som en rockerfilm. Man har enormt spännande när man ser den, men man rusar inte ut på gatan och tror att man har sett en VM-fight. Nej. Vi har ju, den största fortfarande, det är väl Hulk Hogan alla. Ja, han är den absolut största och kommer vara det. Men han har väl trappat ner nu, så honom lär vi knappast få se. Det kan bli att han kommer tillbaka någon returmatch någon gång. Vi ska ju presentera här rakt igenom sen vad som händer och plocka upp lite med tiden. Men du kör ju rykten också, du spårar upp prylar och så här. Ja, jo, jag försöker alltid få reda på sånt som WWF och det andra inte talar om då, utan... För de ljuger mycket, det ska du veta. Det är väldigt mycket ljug, du är specialist på ljuga i och för sig. Jo. Men jag har fått lära mig det när jag börjar med det här. Men du kommer med fakta också och gräver fram. Ja, för ibland tar han fram någon gubbe från Borneo och så visar sig att han är från Chicago. Då får du reda på det bakvägen. Ja, vi har ju voodoo-killar då som är från New Jersey istället. Precis. Ja. Och WWF har ju då den här fantastiska förmågan att när de börjar där, då har de aldrig existerat innan. Nej, och det är väldigt det här att har de funnits ett förbund innan? Då vet inte WWF om det. Precis, då de har aldrig gått någon match även om de har... Nej, då är det med nybörjare när de kommer till WWF. Förutom om de är världsmästare som Ric Flair som har ställt. Ja, om de har varit väldigt stora, då kan de ju inte bara bluffa ner. Nej, de, ja. Men de säger inte varifrån han kommer, utan de säger bara att här har vi Ric Flair. Men nu ska vi få se en match i veckan här. Men sen har vi varje år 5 main events. Ja, vi har 5 riktigt stora galor som går varje år.
Det är WrestleMania som är den största av dem alla. Och så har vi SummerSlam, Survivor Series, Royal Rumble och King of the Ring. Och King of the Ring, det var det som kom in i år som sista grej. Ja, det är den nyaste grejen då. De andra håller på fem... Men VM-matcher kan den bli lite hit och dit emellan ändå. Alltså. VM-fighter och sånt, det är det lite grann. Det finns tre bälten då. Eller två singelbälten och ett i tag team. Tag team, det är när man är två i varje lag då. Ja, just det, men det får bara vara en inne i taget. Inne, ja. Men de myglar lite med det. Ja, de vanliga bälterna då, du har alltså världsmästarbältet och ett interkontinentalbälte. Som är... Man kan inte säga att det är lätt tungvikt, men det är... Det är inte de här, de största eftersträvar inte på det bältet. Nej, det är ofta lite lättare gubbar, fast de ofta är bra va, men det är lättare gubbar på interkontinentalen. De som ligger kanske 110 kilo, det brukar inte vara mycket större på dem. Vem är världsmästare just nu när vi ska börja nästa? Just för tillfället så har vi en världsmästare som väger 250 kilo, det är alltså Yokozuna. Just det, vattenbingen från Japan. Och där har de ju lyckats bygga upp det typiska här med jänkarna, och då hade de Hacksaw då som är patriot, och då tog han flaggan och kastade sin arsle över med flaggan bara för att bygga upp det här hatet då. Och under ökenkriget hade de ju den här gubben då, vad heter han? Du hade... Sargens låt, ja. Just det, som då var helt plötsligt ja, han blev irakisk, och lirade irakiska nationalsången. Men det är ju delen av det här att de bygger upp. Ja, det är väldigt mycket att flirta med Amerika hela tiden. Något jag tjatar om ett och ett halvt år, det här jag vill liksom förgylla och göra lite seriösare, så jag vill se de här matcherna med dvärgar och brudar, men det har inte kommit något ännu. WWF har faktiskt ibland visat matcher med dvärgar. Vi har inte haft lyckan att få se några, men det kanske kommer. Och tjejer, det är väl ytterst sällan, men det finns. Ja. Men nu ska vi kollar igenom, vi får ju ta resten under de närmaste programmen också och presentera killarna som de kommer va. Men och visa vad som är tag team och singel och grej. Och det är lite stök med domarna. Och ibland, jag menar domaren är ju, det ska vi ju säga, en del av matchen. Jag menar inte bara, han agerar, ibland undrar man om han är blind, men han lever ju in i fighten. Ja, och vore inte domaren blind då skulle väldigt få matcher gå som brottarna ville. Vad har vi för fighter idag? Vi ska börja med väldigt mycket nytt idag faktiskt. Det är sån här tag team som vi aldrig har visat förut, inte ens på TV1000 då. Quebecers, ett väldigt bra tag team. Men de får vi jobba in då när vi tittar. Då jobbar vi in, ja. Man on a Mission, det är bland annat en stor neger där på 223 kilo. Jaha. Ganska lång också igen. Men vi har några här vet jag som... vi har sett förut. Ja, vi har en av våra favoriter, Razor Ramon. Razor Ramon, där får vi alltså se en kille som är... Vad är han, 205 lång och 140 pannor eller någonting? Ungefär så, ja. Och är mycket brottningsskicklig. Och väldigt välbyggd också då. Det är inte bara så att det hänger i magen. Och sen har vi några till, va? Ja, vi har Mark Giannetti. Ja. Det är en kille på 180 cm och 105 kilo kanske. Typiskt inte kontinentalbältegubbe då, ja. Mycket välbrottande. Väldigt atletisk den killen. Vi har Head Shrinkers, ett annat tag team då. Ja, de är lite bulkiga, ska vara någon sån här samagubbar, men väldigt välbrottande. Och så har vi Adam Bomb. Ja, där får vi se en kille som... För de bygger ju upp gubbarna. Nu har de hållit på att byggt upp honom ett tag. Men han har väl inte gått några jättefighter ännu? Nej, han har inte faktiskt inte mött något riktigt bra motstånd än. Så där får vi chansen att kliva det, in. Men det är en brottare som har kommit ganska nyss då. Han får lite lätt motstånd. Och sen blir det att han får bättre efter ett tag då. För att får han möta riktigt bra motstånd i början och han förlorar matcher, då är intresset helt ute för honom. Men där kan vi säga att där har vi chansen den första vi får kliva in med de nya tittarna och se honom byggas upp. Precis, ja. Och som en solklart bad guy också. En bad guy, ja. Var det några mer fighter vi ska sörja om innan vi kastar oss in? Ja, vi kan ju ta. Vi har ju Bam Bam Bigelow. Ja, det är ju när vi snackar favorit. Om sådana här, han väger alltså närmare 170 kilo säger vi då. Och så... Mycket akrobatiskt. Ja, och det är trots att han väger 170 kilo. Han är alltså mycket akrobatiskt. Och, även om han har vägt 100. Precis, och han är ju bra aktör också. Det är en väldigt bra kille. Rakat huvud, tatuerat så här. Tatuerat, men han har ju kommit upp, honom har vi följt och han är ju uppe i absoluta toppen. Han är uppe i toppen, ja. Okej, det är så här. Resten får vi ta, vi gaggar lite mycket här. Men för er som har sett oss förut, ni kanske undrar vad vi maler. Men vi har ju massor med nya tittare och vi måste lära dem finesserna med det här. Annars så de inte sitter och grubblar, vad håller de på med nu? Över till arenan och så tar vi resten av snacket där. Ja, Bruno, då är vi här på arenan och vi har ju med oss alla gamla tittare men också en enorm massa nya tittare som vi ska lotsa fram. Vad får vi se först här? Vi ska få se alltså en singelmatch här mellan Marty Giannetti, det är den här killen vi ser i bild nu då. Det är en gammal tärkningbrottare som nyligen har kommit tillbaka till WWF. Och han är ju inte en av de här större killarna men
Eftersom vi har sett han förut kan vi säga att det är en av de absolut mest välbrottande. Ja, han är väldigt atletisk. Och väldigt han är bra på att flyga och sånt. Mycket utnyttjar repen och sånt här. Ja. Och möter här. Han ska få möta Barry Horowitz och det är ju ingen höjdare kan jag väl ja, säga. Ja, det är ingen höjdare men det är ingen sån här tvärlik. Jag menar, nej, det är inte en av de absolut sämsta. Men det är en ren sensation om inte Martinetti vinner. Men man kan säga att han är en av de här bättre losen om man kan uttrycka så. Kunde säkert vara rätt hyfsad i ett mindre förbund. Ja, jo, men det är han också. Han är ju med, det finns ju, VVF är inte det enda förbundet utan det finns många, många fler förbund. Och han är faktiskt ganska högt rankad i ett utav de mindre. Men här får han då vara en loser. Vi ska se, vet vi om vi har Giannetti, hon har specialgrepp. Ja, han brukar köra en high flying punch ifrån topprepet som avslutning. Han dyker alltså ut från repet och slår en höger eller vad det är. Ja. Här kör vi en armkoppling. Nu var oj, tjusigt! Och så runt! Och så upp där. Och så ett vanligt högt kast på den. Här ser vi en ny brottare förresten. En finne som heter Ludvig Borga. Ja, det var den gubben vi körde lite om, Borga. Ja, han ska alltså få möta Marginetti på SummerSlam. Ja, ja, och han är en klar bärding där, det kunde man betyda av den där exponeringen. Horowitz här. Ja, Horowitz, han imponerar lite grann. Ja, han är har faktiskt in lite grejer precis, här. Precis, en skalle där. Men där sprang han på ett det var en knee-lift och så en sidekick. En doja i nian. Och nu är han uppe på repen och ska segla lite. Ja, det kan vara frågan om hans high flying punch här. Alltså med, vad nej, pratar vi om här? En 2,5 meter ska vi slänga sig fram i alla fall. Ja, nej. Där hade vi den grejen, ja. Och nu ska Horowitz vara klar för en ballering, va? Jajamän, matchen är slut. Martinetti har vunnit. Och det var ju helt enligt planerna. En väldigt kort match faktiskt. Ja, Horowitz brukar vara segar. Men det blir en del sådana här matcher där de visar upp till killarna och slaktar någon, ja, något halvlikt. Och sen ja, så för att visa vad de kan. De orkar inte hålla på jämt och gå de här jättefajterna. Nu har vi en gubbe som singelbrottare var en av mina absoluta favoriter på det lite mera. Ja, det är alltså Jack Rochot som kallar sig för The Mountie förut. Men vi hör här nu när de kommer in och sjunger här att de sjunger We're not the Mounties. Jaha. Och det kan vara att de har de här kanadensiska Mounties kanske inte gillat någon bad guy springer runt och ger dem dåligt rykte då. Hör du, han hade en sån här elstav med sig som han elchockade motståndarna på. Är den borta nu? Ja, den har jag inte sett honom använda nu när han kommer tillbaka här, så att den har han antagligen slängt bort. Det är en lite större gubbe, han handlar med 120 pannor. Där är han på att vifta med lederdojna direkt. Och är en bad guy, men faktiskt har en härlig profil, en härlig personlighet i ryggen. En pile driver såg det. Direkt. Och Bruno, den här gubben är, som vi snackade om förut, baddingarna har ju, det är nästan tuffare att vara bra då, men han är en enormt bra brottare. Han är väldigt bra. Här har vi Pierre. Åh, vilken! Ja, det är en mycket snygg grej då. Han gör alltså en backdrop på sin egen kille där. Skicka honom över så han landar med ryggen på den där gubben och det blev magpumpning direkt. Hör du den andra, hans polare här, Mounted polare, är det någon känd brottare? Jag känner inte igen honom, han kallar sig för Pierre och det heter han antagligen och kommer antagligen från Quebec han också, för att The Mountie kommer från Quebec. Alltså vi poängterar det, för det ljugs ju mycket i den här branschen, men han är från Kanada. Och här har vi en Boston Crab. Och där kommer han flygande igen. Och en flying leg drop. Men hörru du, de får ju bara vara en i ringen samtidigt. Var ja, de gjorde ju en tag precis innan där. Jaha, men då, han behöver inte gå ut direkt. Men den här gubben som kom in bakom, han har ingen rätt att komma in. Han hade ingen rätt att komma in, men han lyckades faktiskt rädda matchen där. Det kanske kan bero på att han inte fått vara inne i ringen än. Det är alltså så att man ska hålla i det här repet vid ringhörnan, va? Jajamän. Och nu sen gör han en tag, nu är den andra killen lagad att komma in där. Då ska han slå ihop en, eller bara kontakt, och sen så, då får han gå in. Och så får båda vara inne i 5 sekunder sen. En rejäl close line där. Men båda får vara inne i 5 sekunder. Båda får vara inne i 5 sekunder, ja. Eller den som gör taggen har 5 sekunder på sig att gå ut. Så är det. Och här ser vi en närbild på Mountie. Där gjorde det gjorde de en tag då. Nu ska vi se vad som händer här. De jobbar bra ihop i alla fall. Utnyttjar att de är... Oj, oj! Ja. De jobbar ganska bra ihop och de... Jo, men ofta är det så att de växlar och bara är en vid taget, men de här jobbar bra ihop. Ja, det här är helt klart tag team körning. Och The Mountie som han kallade sig förut då, han har ju kört tag team tidigare ihop med sin bror då. Men det här är inte hans bror. Det är nu ska vi se vad vi hittar på här. Okej.
Nu ska det där köttfärsen... Ja, herregud. Alltså, Jokozuna skulle ju ingenting mot det här. Och han måste tappa luften. Precis. Och, vad har du där? 135-140 kilo. Det är grann minst. Och ändå, som vi snackade om förut, så ser jag att han faktiskt är ganska akrobatisk, ganska spänstig. Och den andra gubben här, du vet, eller... Blev ju rekommenderad honom efter som han har sagt. Nej, mycket imponerande. De här kan göra sig med en titelmarsch faktiskt. Absolut. Brottningsskickliga och även underhållande. Här ser vi en flippar över honom då. Den sista aprilen var värst. Och där ända upp en slag där. Och sista där, pang! Och det är 140 kronor skadade. Ja, mycket bra samordnat. Och nu ska han ha dräggla lite på det huset där. Ja, det här är bra killar. De här kommer gå långt i tävling. Hör du, hur långt kommer han gå som han landar på den? Så glad han kommer antagligen bli en hörn inte längre än där, för han blir mycket smalare på mitten. Jag vet inte, we're not the mountains. Antagligen så har de ingen rättighet att säga att han gör det. Bruno? Ja, här är vi alltså en kille på en 135 kilo. Välbyggd, och vad är han? 2 meter någonting? Ganska 2 meter, ja. Och kolla där nu, vet du, han ser lite felskjut. Han ska alltså, kan han kalla sig för Adam Bomb och ska ju då komma från Three Mile Island, och ni ser alltså ögonen där. Att han ska vara radioaktiv, strålskadad och... strålningsskadad, ja. Och tungan där, och han håller på att dregla lite hallonsaft där. Men det är en stor välbyggd gubbe och faktiskt en bra brottare. En bra brottare, ja. Och han, det är kul att vi får kliva in här, för det är en sån som pushas uppåt hela tiden. Och han blir mer och mer bad. Han är väl fortfarande inne mot lite lik, men... Ja, den här killen har ju kommit väldigt nyss nu då, så att det här är en kille som vi får se komma uppåt hela tiden. Bra. Och hans manager där... Där har vi hans manager då, John Polo. Och den här myggubben han mötte, han får möta små grubbar i början som han misshandlar, och självklart de är good guys och får mycket spö, och han blir väldigt hatad. Ja, det är väldigt vill från honom här och skapa sig ett rykte då för att kunna få de här intressanta matcherna. Precis, och att han ska skapa ett hat hos publiken, men det gäller ju där svårigheten, det är det som krävs, att man både skapar ett hat och ett sug av att de ändå vill se en. De vill se en förlorare, men de vill se en. De ska ju inte haka, det är bara att du är så fruktansvärt dålig. De ska ha sig för att du är grym och bra på så sätt att den ser en riktigt bra gott. Oj, det knäckar nästan ryggen på den här rör. Det är sånt där kan rata över kanten på ringen. Och Polo, vad gör han där? Du ser det halvbörda efter. Ja, det var svart han höll på. Nej, vad tur det. Och då bombar han redan där. Nu har han anslängt innan nu ringer hem. Han hade alltså kunnat ta till honom lekhållare utan ring, så hade han utan det. Fast om domaren räknar till 10 när han är utan ring, så har alltså han den ut. Nu kan vi se den här köttlösa ändå. Oj, snyggt! En fanclose här från tapetet. Du är alltså en del av de här stora killarna som är väldigt akrobatiska och spänta och kastas ut. Så där är ju en ganska bra längre höjd. Han gör ju det. Du får inte ha en spö där under. Det är armbågar att ni gör det. Ja, han ser ingenting ändå. Det ska jag väl. Och vad var det där? Det är en typ av powerbomb som man kallar för Garden Smasher. Ja. Den går också under namnet till Mushroom Claw. Ja, det ska vara tångstöjning. Ja, dra en sån till några av dessa prylar utan här. Det är tångbollstöjningen som gäller. Ska man ha avtal, det ska man. Då ska du spana in vad jag har nästan förut. Här har vi en riktig ful som också. Han har kommit lite längre i sin forskningbröna, men du, han har också kommit upp ganska snabbt. Kommit upp ganska snabbt, ja. Och det är så, Mr. Gills. Nu är det, ja, 145 kilo någonting sådär. Han tackade inte sig någon spektakulär en brottning, men effektiv och en riktig fulling. Så lätt som någon snälla halvbåda då från Hallen. Ska vi säga att han är lite en av våra absoluta favoriter? Vi kan bara syla då. Ja, lite tråkig här kan han faktiskt. Personligheten håller, men här har vi en som inte säger vad du får. Vad slut, blir det väl? Men han lyckas ju väldigt grym. Ja, det gör han. Och han till och med är det också Harvey Whittleman. Det ser att han har en unörm. Ja, det är dönar. Åh, här kommer han väl upp en droppkick. Och där har du någonstans ut i min kantringen. Ja. Här har jag sett här ute. Nej, det har jag sett som senaste gången. Lite ljus har varit inne på ringen. Ja, och har jag sett en krant. Det vet jag att det står först. Men här finns det som det står. RIP. Rest in peace. Hej, Leif. Och vad är det ju så att vi kommer här. Kör du att andra med upp här uppläggen. Men det är så att det finns en kul att det är någon på det här som heter Undertaker. Det går inte. Andra är den. Sen har du en ur här så. Den är där mitt virus.
snutt av honom och dragit en tal på. Och du är det som är upplägget för en stor nation. Och den här Harvey Manager, han har en annan brottare som heter Jankton Svart och närmare ut 40. Ja, vad är det för? Och du är på fotbollsfäcken någonstans där. Och du är alltså Jankton Svart som ska få ambutäkt hans lön. Och så det är ju så. Nej, det är konstigt. Jag hörde oss att undertäcka att han var en mycket absolut populär och han började faktiskt som bödlar. Jag är en publiken ställer någonstans i blöda. Och ni ser hur det är över kranen som han täcker. Det är Annika som skickar en sån där. Ja, det stod helt klart att det är Annika. Det är som bra grabbarna. Jag var en Bobby Who. Det var en band som är den intressanta under den här matchen nu också. Det var en band i Gullå, ett av våra frågor. Ja, och det var en band där jag blev här. Det var en band med en polis. Jaha. Det är alltså Lena Sean. Som är en av dubbel tävling. Ja, ena sidan av ansiktsskålen. Han ska åka, det är ju sminkat. Det är sidan. Ja, ett av våra tävlingssidan. Från vilket håll man utav. Bam, alltså. Kring 117, vi tog det här loppet på den här byggen också, 117, inte så enormt lång. Mycket dugligt. Bra hjärtkänsla, dessutom en bra personlighet. Och egentligen ingen speciell bördning med den här platinen. Och tittar ni på huvudet av er då, så är det på den här tatuering. Och jag har löst att det var sådana 30 timmar till er av huvudet. Alltså det är rakt upp alla sånt här gör om man är 30 timmar. Det var nog inte gjort helt korrekt där. Varje arm har tagit honom 16 timmar. Han har lagt mig närmare 25 dollar på tatueringen. Men det här är mycket adoptare. Ja, det här är en missnerande brottare. Han är bad guy på högsta nivå, ja. Inte så att han är bad, men han är en bra brottare som är hemma för mig invänt. Jo, vi såg honom tidigt och igenom och kanske bostad sig på det där. Men lukta honom mycket här och få en typ. Han har ett glögg mot er. Den är mest populära i vid ett år. Fram till jag, en lian. Ja, då har jag honom med. Ja, it's time I'm back after the time at SummerSlam. Hey! I don't care. I'm going to sit down for a match. Three party though. Och det ska så. Bara om du gillar. Det är så rätt här. Berätta och han flyger och så nödvändigt med sina kudde. Han är dyker och han prick allt berätta. Bönda Lillo ska ju ihop en högstikes med för att smoking gun och Topanka. Smoking gun tankar var att han får i bilder. Men Topanka, det kommer bättre till en maskare om en modell. Men byggen alltså väldigt här och slått. Lassman, han är hytt med den här spelen då. Men han är kring och han var vänner, han var utan av dem. Det är att han inte hade våra fler person, så det borde gå ihop med. Han är nog det som du uppgärde på kasten, så han är de här vänner på det. Ja, det här är ett... Jag har flera veckorna på det. Det här är fler år än kubben med er. Han är inte med blockarna, men du är det man. Fockar. Jag har en på jazz. Och nu är det ett nation. Jag har en hög grej längst på rädd. Han är 123 år. Det här är en sån här god grej då. Vilken fatt sväckan god grej. Vilken fattlösa ett mål om att svänka killarna. Jag vet inte vad man fan är det faktiskt. Det är väldigt bra att vara som man är. Jag tror man är jävligt. Och det är väldigt bra. De har börjat väldigt mycket att ner på tråd, så jag vet inte om det är med här. Här är de bakar, de här grubbarna. Nej, det är de inte där på någonting. Vad måste man lägga i väl och åka över det? För munnen är de här, de är helt nere. Det ser ut som man lägger en svar. Det är så här. Är det en ganska ojämn sin kombination? Den är väl längd 221 och namnet. Jag känner 23. Ja, det är en ganska kolla på. Ja, han är kort. Han är blå. Han är blå. Han är med fäder blå. Han kan röra sig på högt. Han är med fäder. De ska finna ett bra, ja. Det är alls det. Men det är vår sökning att hjälpa. Just det, sagt, sagt. Det är det. Nu kommer du att vara med dig med. Nu är det inte min mycket. Jag vet inte om det är. Vad är det här för dig? Jag vet inte. Det här är en skönhet som har spelat med den. Ja, det slår. Vad är det här för dig? Den är ju dum. Vad är det här för dig? Ja, det är det här för dig. Det är ett sånt sätt att vara speciellt. Det är ett sånt sätt att man har spelat igen. Det är ett sånt sätt att vara med dig. Du har fått det. Du har fått det. Jag har inte gjort det.
Där är hon, double shot den. Men hör du er? Jag kan inte berätta alla båda som är utom världens nuläge. Hon är bara redan till låg. Nej, men det är han får inte vara rätten, för han måste kappa ut pressen ifrån mig där. Vad då domen räknar på den? Domen räknar till min där. Men nu står han här på telefonen här då. Hallå, det är sant. Jag ser direkt pressen, men om det är god, jag vet inte om det är han så. Så det slår ju verkligen. Jag är lite synd att jag tyckte han var väldigt bra som död, ja. Ja, han var bara med glänt. Men det är väl inte rätt att en annan kan vara med igen. Ja, det är ju inte roligt. Men du, de har inte skiftat fram och tillbaka och sätta. Va? Åh, älskar jag, vad är det? Ja, det är vanligt att ankasta, vad ska jag göra? Det finns inte så mycket kortare och lite ledningar som väcker tusen jämfört med kort. Men du, har du hänt en tusen att köpa några tusen meter en timme? Inte någon annan tusen man säger jag har, men det har ju just hänt. Numbers med en målare från matchen där. Så du tittar ju en. Ja, men jag säger förut tittar jag på 60,000 där. Då kan du gå matchen bara i ett par timmar. Va? Men är du inte bra? Eller nu har du varit en kvinna kvar eller någonting? Ja. Eller är det en strypa du? Nej, det är ingen strypa. Det är domaren säkert någon. Ja, du får alltså detta, men du får att torturera mot köken, vet du? Ja. Som jag sa, det är två mycket bra lättar och dement, då skulle man inte frukta. Ja, det ser jag nu att han är en lägen. Jag fick frukta till något för en svung där, och fick den här flygen där till frukningen, och sen så rejsa upp den på frukten. Jag vet inte, som en man som är kul, det är ju så pass bra, så han kan vara med till mig med allt, då. Så stora, så det är frågan och grejen. Ja, men jag har tagit ut som det. Det ska inte säga vad man kan göra. Nej. Men då ska jag vara bög. Nu är det en red edge på gången. Åh, jag ska inte gå. Är det kvällsäkert som det? Nej, man. Det är kvällsäkert. Och där är jag med. Det är kvällsäkert. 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 Vi dundrar på direkt här, Bruno. Ja, här har vi en tag team match då.
Och här har vi de killarna som ihop med Bam Bam Bigelow ska få möta Tatanka och Smoking Guns. Det här är alltså Head Shrinkers. De är, nu pratar du om SummerSlam. Här är en annan fight på. Ja, här, nu ska de, men de här får väldigt bra motstånd idag ändå. Jaha. Väldigt bra, väldigt bra. De ska få möta min absoluta hat, mitt absoluta hatobjekt, Hacksaw och Jim Duggan. Som sensationellt nog är en av de populäraste i hela USA. Ja, senaste listorna läste jag att han var en av de mer populära. Men det är det att han kör med här USA, USA. Och hans tag team partner idag, det är alltså Kamala. Och jag har aldrig sett Hacksaw och Kamala brottas ihop förut. Och det här är en gubbe som är närmare 2 meter, vägen 180 pannor. Påstås vara från djungeln och stark. Och, den här killen har faktiskt, trott om du vill, men han har faktiskt sysslat med amerikansk fotboll tidigare. Jaha. Och det tycker jag är väldigt svårt att tro med den kroppen. Ja, line tackler eller någonting. Då kallar han sig för James Harris. Det är hans riktiga namn. Ja, så det är lite bluff ändå. Du menar alltså? Ja, ibland det är kan inte ta tankar från djungeln där. Kamala menar du? Ja, Kamala. Nej, det sägs att det skulle vara något annat. Och här har vi... Här har vi Amerikas favorit, ja. Och men att Bruno inte gillar honom, det är för att han kör med det här USA, det är väl okej. Men att han har en tråkig brottning och ingen personlighet i övrigt, utan han håller på att vifta med sin flagga och that's it. Ja, det funkar i USA då, för att amerikanerna är väldigt lättflörtade. Bara man skriker USA så skriker de USA 3 gånger ännu högre. Och så håller han på Joja med sin breda där. Det är hans varumärke. Och Kamala var ju också en gubbe som var en fruktansvärd badding, men har blivit en godding. Ja, och han är lite dum då. Så att, det är lite folk dum, han är väl väldigt dum. För problemet många gånger, han måste lägga dem på rygg, men det hajar han inte. Vissa problem är att vinna sina matcher, för att han har spöat motståndaren. Men sen har han inte fattat hur man lägger en motståndare på rygg, utan han har lagt sig på motståndaren när motståndaren lägger på magen. Precis, och på det sättet. Och sen har motståndaren vaknat upp och gjort fall på honom istället. Men nu är det alltså Hacksaw, men Hacksaw har väl en guy. Hacksaw har alltid varit good guy, så länge jag kan minnas i alla fall. Han är bara bad guy mot tittaren genom att vara så jävla tråkig. Men de här Head Shrinkers, mycket bra brottare. Samu och Fatu. Och deras har jag aldrig sett dem missa på faktiskt. Här gör en big splash från topprepet. Det är alltså, de slänger sig ut. De har motståndaren liggandes mitt i ringen, så slänger de sig ut från topprepet. Ja, den ena polaren dyker väl över den andra och ner. Ja. Och alltid exakt. Och sen där är deras manager eller stefarfar där. Han brukar stå och krubba råfisk och grejer och skickar över lite slagord på samosnacket. Vilken bräscher, det är ju någonting man har enbart för att distrahera andra, sina motståndare. Ja, förvirra domaren och vara med och tjuvdra lite där när domaren... Och det finns vissa managers som är bättre än andra. Den här Afa då, som är manager här, han vet inte om han verkligen har distraherat någon domare eller lyckat, för han är inte speciellt smart. Det är inte Head Shrinkers. Men man är ju bra för deras image. Det är mycket av det imageriet här som hela brottningen bygger på. Det är Samu som är inne i. Och han är alltså son till den här Afa. Jaha, på riktigt eller? På riktigt, ja. På riktigt eller på VVF? Nej, det är en världens sanning. Och killen Fatu som står utanför, det är en brorson till... Så att de är alltså kusiner, de här två killarna. Okej. Okay. Och Hacksaw är ju gammal vanlig stil och mycket clothesline. Avslutningsgrej, det är en running clothesline. Men han har varit lirare i amerikansk fotboll. Han har varit från amerikansk fotbollsspelare. Det är ganska vanlig amerikanska fotbollsspelare. Ja, för det är tydligen så att Kamala också har varit. Och nu är en sak man aldrig ska göra mot Head Shrinkers, försöka skalla dem. Jag tror det var Virgil som ledde matchen och så gick han in och försvann. Som hände var att han sänkte sig själv. Och där fick han frukost. Han har varit robban svin på hans frukost. Nu börjar, och de skallar igång. Det var inte så bra, han försökte skalla ner stolpen. Men skallar ska man inte göra med The Head Shrinkers, för att de har pansarpall. Och nu kommer Kamala in. Och han brukar slå sig på skrinen när han är riktigt uppladdad. Man har en sidekick också. Ja, han har en spark upp mot huvudet till då. Nu kanske vi kan få se den här. Nej. Där kommer jag. Man får väl säga att det är väl ganska vikt gjort. Utan väger 180 kilo. Absolut, men där, den här dojan han fick i nacken nu. Det var inte tillåtet till killen här. Och han är inte lagligen i ringen här, för att Hedgings har inte gjort någon tag. Men domaren är fullt upptagen med att säga till Hacksaw att gå ut. Och här såg vi hur då...
headskrynklarna där drog en dubbelskalle i face på Kamala, och då var det inkvart. Nej, det är mycket fusk och sånt så fort domaren tittar bort. En sidekick ifrån Fatou. En dubbel. Och Kamala ligger väldigt raspigt till. Nu, ja, nu är han precis samma grej som brukar göra. Och nu kommer Haxo in. Men Haxo får spö ibland. Alltså, Haxo, domaren säger till honom. Ja. Och Hedgefinger kör dubbelteaming här. Precis. Och kör med repen. Och, och sen så repen där. Får man absolut om man slås då. Och där är bra för Emmet. Han tog med sig gräsmattan in till ringen eller någonting. Men nu börjar jag... Men alltså, domarna, eller domaren ska ju då distraheras. Men det var ju, nu var det Haxo själv som gjorde det. Ja, det är väldigt vanligt utav tekningbrottare. Som sådär. Domaren kan komma och säga till Haxo, för han får inte stå på repen sådär. Nej. Han ska stå på ringkanten och hålla i tärrepet. Det är lite snö som hänger precis i hörnet. Har Hedrick en fight? Ja, de har haft en och annan VM-fight, men... Mot Steiner Brothers, eller? Det tror jag de har haft några stycken. Men Champions i WWF. Nej, men de är klara. De är klart topp alla, det är ingen snack. Däremot deras, eller han, managern då, han har faktiskt varit tag team champion. Aha. Men det är många år sedan då. Och där var det en sån här flygande skalle. Och så över, nu är det klart. Nej, där fick, det där lyckades de fruktansvärt bra med. Att en tusendel sekund innan domaren ska slå handen i för tredje gången, då rycker de till med en spasm. Men du, Haxo lär väl aldrig några jättetopper. Han är populär, men han är för tråkig. Han har för lite bättring för att... Ja, på tok för dålig brottning i alla fall. Ja, personligt springer och viftar med en flagga. Nu låter vi negativa, men det gör vi dels i några stångkorvar. Men å andra sidan premierar vi de som är bra. Och vi vill lite av vårat... vi skulle väl inte gnälla så mycket om man inte var en av USAs absolut populäraste brottare. Men just för att man ska leva upp till. Men det räcker tydligen med att vifta med en flagga. Men nu ligger Kamala raspigt till. Ja, han verkar vara väldigt illa där. Och nu får han order här från... Ja, han säger till en snabbare nu, för vi ska hemma äta någonting. Precis, han har sparat in en gräsmatta. Och kan bära på en dubbelskall igen. Pang! Nu är det rullgar in fullständigt. Och inne bägge två i fem sekunder. Nu gjorde de ännu en tag här, så att den andra killen får komma in igen. Ja, han har honom på luta. Han kan komma in när som helst i fem sekunder. Dyk! Skalla sig själv där. Eller han gick ner och skalla i golvet. Det brukar ju för sig inte skada de här, men han tog ju mycket av smällen även på knän och armar där. Så att, och nu blir det här. Och det är mycket sånt här på ett par sådana här clothesline och sen så en tackling. Armbåge där. Vilken jubla. En backdrop. Det var inte någon vidare, men det var en backdrop i alla fall. Hör du, en sån gubbe som hack så är jag väl ändå omöjlig att få över till en bad roller. Det är bra svårt, men ingenting är omöjligt i wrestling. Nej, det är roligt. Här har vi hans avslutning nu. Han gör sig klar för en running clothesline här. Jag ser på så är det klart då. Lite osmart där, för att... Att han gick på deras grabbar. Ja, att han gick på att managern kom upp där. Men nu kan Kamala börja med ner sina... Ja, han stod ju till Haxo också. Men han, den här killen är lite sinnesförvirrad. Han är inte riktigt så smart som han borde vara. Det påstås att han är från Uganda och har... Det vill säga att han var något smartare än sin brorsa Idi Amin. Det har inte fått det bekräftat än. Och nu har Hedgefinger vinner matchen. Då lyckas räkna ut Haxo här. Det här måste förklaras efteråt. Och Haxo var faktiskt av Kamala. Så det var korrekt. Vi får kolla igenom det här efteråt. Det var korrekt, ja. Det var ingen fusk från Hedgefinger här. Så går det till i wrestlingens originella värld. Och här har de möte. Nu ska Haxo och Kamala gör upp någonting här. Kamala har nog inte fattat att han gjort fel. Han kan inte vara taskig mot honom. Han har inte hajat. Då har ni fått en första inblick i wrestlingens fantastiska värld. Och Bruno, vad är det här nu? Ja, vi ser att vissa brottare är inte alls för smarta. Vi har han, Kamala, han körde ihop ganska bra här. När han slog ner sin medtävlande där. Ja, det var det. De hade liret där, men det är Kamalas image. Ja, han ska vara den här IQ 0,2 eller någonting. Djungelgubbe, ja. Inte alls för smart. Nej. Och att de hade övertaget, men han sopade ner Haxo också. Ja, det är det bästa att göra. Och vi tycker det eftersom... Ja, i och för sig. Ja. Vi tycker Haxo är så jävla tråkig. Det är därför. Det är väl den vi har hatat mest på. Precis, på senare tid. Tråkig.
I övrigt där, vi ser ju Adam de Bomb lanseras på stenhårt som badding. Ja, Bam Bam Bigelow kör väldigt bra. Och jag tycker inte Bam Bam är någon riktig badding. Nej, han har inte gjort det här riktigt fula än. Han har inte riktigt gjort skär för att vara en bad guy, men... Men det är en grabbe, det går väl inte att undvika. Han kommer upp mot en VM. Han kommer upp, kanske inte VM-fight direkt, men han kommer få möta några sådana här lite bättre motståndare först. För han har inte mött någon än. Någon men, som har varit värt namnet. På topp, är det någonsin två baddingar som möter varandra? Det händer, väldigt sällan. Två good guy har jag ju sett några gånger möta va, men jag har aldrig sett på riktiga baddingar möta. Oh, det har du visst gjort. Jo, men på toppnivå, jag menar VM-fight eller något sånt. Ja, VM-fight är väl kanske inte så intressant då. Det är nästan renodlat en bad mot en good. Ja, det är väldigt, säger jag att minst 95% av fallen så är det en bad mot en good. Ja. Och sen har du, ibland kan det bli två good guys som möts. Men då är det lite grann för att du håller publiken på båda och ja, det är någon annan grej där. Och vi håller med, eller jag håller mest på bad guy. Vad har du för favorit nu så att tittarna vet det? Min favorit är Bret the Hitman Hart. Och min är Ric Flair. Men han är inte med. Jo, men jag menar, han har ju varit, han kommer tillbaka. Det är ingen fara. Oh nej. Vi ska ranka upp det här med tiden sen, men SummerSlam, det är på gång. SummerSlam är på gång, ja, och vi ska visa det om knappt 2 veckor. Och det är en sån här megaproduktion, då är det superfighting alltså, då är det de bästa och det är VM. Det är både interkontinental VM och tag team titel. Vi ska tala om att det är på TV1000 också. Ja, just det. Jo, jag måste tala om det. Det är alltså på TV1000 om knappt 2 veckor. Så då måste ni checka en abonnemang och då får ni rubbet övrigt också. Men vi är tillbaks om en vecka, 10.00 på söndagmorgnarna. Kan man vakna upp bättre? Jag brukar inte vakna allt annars, men då kastar mig på burken och kör igång direkt. 10.00 söndagar. Vi ses då. Jo, slå inte av nu, för nu kommer mer jänkarsport, tuff, hård, amerikansk fotboll. Över till det. Vi fortsätter med mer sport om ett ögonblick, nämligen NFL. Välkomna tillbaka! Och för 2 dagar sedan hade vi det här mega main eventet Spring Stampede. Och för er som inte har TV1000 så ska jag snacka.